Susan! Hej och välkomna till ytterligare en video om Sims Season streamen där jag pratar lite om vad jag tycker om saker och så här. Men först ska vi borsta mitt hår. Och då tänkte jag bara berätta att jag har köpt en sån här. Det här har ju ingenting med Sims att göra överhuvudtaget. Men den här har jag i alla fall köpt. Den har jag köpt på Dollarstore och den kostade 30 kronor. Och jag älskar det här ljudet när man öppnar nya saker. Så det är en sån här, det finns ju riktiga såna som heter någonting annat. De heter Tangle Teaser, de här. Den här heter nog inte det. Den heter artikelnummer 74069. Men den kostar bara 30 kronor. Och vi har köpt en som är typ hälften så stor som den här. Som är liksom det riktiga märket. Och den kostade 150 kronor på apoteket. Så det här kände jag var ett klipp. Så jag köpte två och det här är den andra. Och det som är bra med de här, det är att de sliter inte i håret när man har tovor. Det är som att man kardar ull fast med håret. Och så blir det blir bra. Jag kan rekommendera att köpa de här. För de här fungerar faktiskt. Jag tänkte så här, de här kanske inte funkar något bra. De kanske bara trasslar till håret eftersom det är ju typ en piratkopia antagligen. Men jag antar att det är lagligt eftersom de har köpt det, eller eftersom vi köpte det liksom i en affär och så. Och inte på någon skum hemsida på nätet från Kina eller någonting. Så det jag skulle säga är himla bra med de här, det är när man har barn som skriker när man råkar slita i håret, så slipper man det med dem. Så. Men det var inte det vi skulle prata nu. Vi skulle prata om Sims 4 Seasons. Eller Sims 4 årstider. Dora. Och nu har vi kommit fram till att det börjar regna. Och det är ju fantastiskt bra när det regnar. För att det har jag verkligen tänkt. Alltså jag har verkligen så här. Det kan göra så mycket till historieberättande. Ifall det regnar när det är riktigt miserabelt. Typ om det har hänt någonting dåligt. Eller att man vill liksom lägga till lite extra känsla på saker. Så bara starta regnet. Så då blir det ju liksom extra miserabelt. Och är man hemlös så blir man inte glad när det börjar regna. Sådär. Så vi får se hur mycket jag kommer fuska med det. Liksom. Så där såg man en sim som sprang runt med ett paraply. Jag var fortfarande inte så bra på att ta kort. Men här fick jag i alla fall lyckades ta kort på vilka paraplyer man kan välja. För man köper ett sånt här paraplyställ. Och då tror jag att man automatiskt har tillgång till alla paraplyer. Jag vet inte om det här är alla. Jag tror att man kan scrolla i det här och att det fanns fler. Men det finns ju några med bara helfärgade. Och sen finns det den här regnbågsfärgade som är ganska vanlig att man har. Kan jag känna. Undra om den här är lite genomskinlig. Tror de här definitivt är lite genomskinliga. Den och den. Och de här som ser ut som vattenmelon och så här. Nice, nice. I like. Så tydligen så kommer det vara så att townies kommer mest gå runt med så här svarta och sådär. Men de kanske även har de andra. Så det blir spännande att se. Ja, här ser man ju att den är ju lite genomskinlig. Och alltså det är ju superfint. Jag personligen använder aldrig paraply i stort sett. För att jag tycker att de bara är i vägen. Och jag tycker att det enda som händer är att man verkligen lägger märke till. När man liksom råkar hålla dem fel och man får vatten på sig. Då blir man helt så här, ew, vatten. Det är skillnad från om man bara går ute och får liksom en jämn ström med vatten på sig. Eller regn. Så stör inte det mig så mycket. Alltså man blir ju lite blöt. Men det torkar ju när man kommer in. Om det inte är skyfall. Då är det jobbigt. Då vill man ha paraply. Men då har jag aldrig det. Så det är nackdelen då. Ja, jo. Så med paraply då. Att jag själv aldrig använder det. Men mina simmar kommer nog göra det. Jag undrar om man får någon så här fördel av det förresten. Att har han någon. Nej, han har ingen. Här har han en action liksom med paraplyet. Så jag undrar ifall man får en sån här moodlet som är så här, ja, jag är skyddad från regnet. Eller att man inte blir blöt. Eller alltså är man helt
immun mot att det att bli blöt om det inte blåser, för att om det blåser så kan de vändas ut och in. That's nice. I alla fall, här är en liten toddler som leker i vattenspridaren. Så det kan väl alla göra. Och då kylar de säkert ner sig om det är jättevarmt. Så det är ju, det är lite kul. Sådär. Alltså det är ju en sån här gullig grej som man vill ha. Inte som så här, man bara, jag måste ha en vattenspridare, utan det är kul. Om de inte hade släppt en vattenspridare så hade vi sett en mod. Jag lovar. Det, för att animationen, det tyckte jag var lite kul i den första trailern. De visade ju verkligen så här, en som hoppade i vattenpölar, en som hoppade i löv och en i, vad heter det, i gyttjepöl bredvid varandra. Och det var ju samma animation. Så det, och det såg man ju verkligen när de rörde sig exakt samtidigt. Och jag bara, jaha, ni är liksom inte skygga för att visa att ni har använt samma animation till flera olika grejer. Flaunt it, do it. Så det tyckte jag var kul. För sånt brukar man väl försöka dölja. Men, alltså, eller så tar man bara och lägger det fram i ljuset och säger så här har vi gjort, kolla vad fint det är. Och tar det som en fördel, så kan ingen gnälla om det. Det är inte som att vi blir lurade. Gungställningen tycker jag inte ser så bra ut. De här kedjorna ser dåliga ut. Jag undrar om man kan göra någonting åt dem. Med någon texturmod eller så. I övrigt så ser det väl bra ut i och för sig. Det är bara de här kedjorna, de verkligen stör mig. Alla kan använda dem. Och det är ju bra. Jag vet inte om småbarn kan använda dem förresten. För att det är ju bara så här vanliga gungor. Det är ju ingen bebisgunga. Men min femåring är ju ungefär så här stor. Och hon kan gunga på den där. Vem vet, här är vädermaskinen. Och alltså i vanlig ordning så brukar jag... Med vädermaskinen, när jag använder den så... Bryr mig inte ett dugg om hur den ser ut. Jag vill att den ska vara så liten som möjligt. Så att jag kan gömma den i en vrå. För att jag använder den. Bara för att liksom ändra vädret. Och så låtsas jag att de inte alls hade någon kontroll över vädret. Så ja. Jag har inte så mycket att säga om den. Men det är, alltså, det är bra att den finns. Det är bra att det finns något sätt att ändra på vädret. Jag förväntar mig en mod i och för sig. I MC Command Center. Så att man kan ändra. Ooh, tänk om de gör. Tänk om Deadpool fixar så att vi kan ha hur långa årstider som vi vill och vilka årstider som vi vill, vilken ordning vi vill. Ooh. Det är en mod som jag vill ha. För det, jag förstår inte varför det inte skulle vara så. Eller jag förstår inte varför de har gjort så här att man inte kan ställa in det. För det har man kunnat i tidigare Sims. Så det för, alltså, eftersom vädermaskinen finns. Man kan ju ändra årstid med den. Tror jag. Pretty sure. Ja, det går säkert att ändra årstid. Då borde det gå att modda. Tycker jag. Vad står det här då? Kolla. Advanced season. Ja, precis. Så det är ju bara sätta till en annan säsong. Change current weather, change spring forecasts. Ja, just det. Så man kan ju med vädermaskinen kan man ange vad som kommer att bli för väder framöver. Och det är ju lite pretty awesome. Speciellt för storytelling things. Så helt utan mods så har vi ganska bra kontroll i alla fall. Bara man köper den där som jag antar kostar lite pengar. Så det kan ju vara lite knepigt. Men man kan säkert sätta den på en community lot. Helt gratis. I förra videon, eller i en annan video. En tidigare video så pratade jag om mikroskop och så här. Att de borde vara mindre och så. Om man inte har ett science center. Så nu blev jag lite sugen på att bygga ett så här. Vad heter det då på svenska? Science center. Ja, men liksom vetenskapscenter. Där man kan gå och verkligen lära sig om raketforskning. Det ska finnas ett mikroskop och ett makroskop, höll jag på att säga, ett teleskop. Och vädermaskin naturligtvis. Och sån här små bord för barnen. Det kan ju bli skitsnyggt. Eller, ja, det måste jag göra. Ja, nu tänker han på snö. Han har ju säkert ställt in någonting. Oh,
Här är en bra fråga. If your Sims get wet in the rain and goes inside, can it cause puddles of water in the house? Kanske. För att de kommer bli blöta i alla fall. Deras kläder kommer påverkas. Om de tar av sig kläderna när de har varit ute i regnet, då ska tydligen klädhögen vara sådär blöt. Så varför skulle det inte kunna bli puddles i huset? Det hoppas det. Och det vore kul om de hoppar i en lerpöl och så går man in och så blir det så här steg som man måste torka upp sen. Troligtvis inte, men det vore kul. Här kan vi se den här lilla grejen. Som om man hovrar här över så får man se lite grann om vädret. Det är vår just nu. Dag 6 av 7, så det blir snart sommar. Vädret är heavy snow. Som det brukar vara på i april i Sverige i alla fall. Det är jättekallt och det kommer att regna senare, tror väder eller meteorologerna, för att de vet ju inte vad han tänker göra med sin vädermaskin. Så det är spännande. Nu plingar de igen med den där jäkla klockan. I alla fall så var det allting jag hade att prata om, regn och sånt. Så nästa video kommer att handla om min favoritgrej, och det är gardening, trädgårdsskötsel. Det kommer bli kul. Så missa inte det. Oj. Här får jag iväg. Nästa video kommer att handla om trädgårdsskötsel, och då kommer vi till min favoritgrej. Och jag vet inte riktigt varför jag är mest exalterad över den, men jag har ofta simmar som lever liksom så här off the grid. Vilket de har sagt att det kan man ju inte göra. Jag förstår inte riktigt, men jag brukar starta lite egna utmaningar när man måste bygga sig upp från ingenting och bo mitt ute i skogen och inte ha kontakt med någon och sådär. Två tomter tycker jag är bäst för det, och den ena är i Windenburg ute på den där ön, för där är det inga vägar. Och sen också i Brindleton Bay, alltså nya katter och hundar världen. Där finns det också tomter som ligger liksom lite längst upp. Där är det inte heller några vägar precis utanför, så då ser det verkligen ut som att man bor ute i skogen. Så det är ju bra om man vill ha en sim som är lite så här eremit eller någonting sånt. Så det tycker jag ska bli roligt. Att vi får nya funktioner och nya interface till det. Så det blir nästa video, och tills dess får ni ha det så bra. Hej då!